sender ut en varning till dem. Vi utfärdar en varning. Se vad vi gjort
inte trasig, du behöver inte fixas. Låt dem inte lura dig, jag tror din klocka tickar. Nej, de vill få ditt självförtroende och svikta. Så du ska ge dem pengar för att klippa och klistra. Vägen till lycka kommer aldrig vara zigzag. Man hittar mera fel och börjar sjunka som i kvicksand. Så när de säger vi ska titta och härma våra förebilder, svarar jag de vicka. Jag ser inga på TV och jag ser inga i riksdagen. De säljer livet så det är inte dit vi siktar. Så vi slutar aldrig bränna upp deras artiklar. Men människan ska man aldrig mixtra. Du är inte trasig, behöver inte fixa. Så nej nej. När priset går upp kommer själen gå ner. Du är inte trasig, behöver inte fixa. Så nej nej. Du kan sluta och leta, det finns inga fel. Du och jag tittar nog i olika speglar, för jag kan inte se vad du menar. Annars måste dina speglar vara skeva, för smala ting verkar bli breda. Och men jag vet inte, konstigt att man tvekar. Ingen kan fly när idealen bara ekar. Kraven finns där vart man än vänder. Att du inte duger i signalerna de sänder. Modetidningarna bara sprider trender som inte passar människan, så folk mår sämre. Ändå undrar alla vad det är som händer när vissa väljer svälten. Men du är inte trasig, behöver inte fixa. Så nej nej. När priset går upp kommer själen gå ner. Du är inte trasig, behöver inte fixa. Så nej nej nej. Du kan sluta och leta, det finns inga fel. Vad snackar de om? Vad snackar de om? Den ena handen vet precis vad det är som den andra.